med Agnes Nilsson. Tidig knä, sära fötterna, sära fötterna, sära fötterna. Ой, наконец-то! Bra, Saken. Jättebra. Jag håller kameran så här istället för mammafilmning. Utan zoom. Stopp, stopp. Kolla armarna!
knä mellan käppar i god tid och låter skidan svänga. Är du med? Kom igen nu. Vinkla in i knä mellan svängarna.